Välkomna till denna föreläsning som har titeln Parodontit, från antiken till tv-spel. Så antiken representeras som en staty här och tv-spel representeras av Dr. Mario här. Men vi går vidare. Vad är parodontit egentligen? Åker vi tillbaka flera tusen år tillbaka till Indien så kan man hitta en antik indisk bok som heter Susruta Samhita. Och där beskrev de faktiskt någon form av parodontal sjukdom som att tandköttet blöder plötsligt och blir ruttet, svart och slemmigt och avger illaluktande lukt. Dessutom står det i samma bok att det är viktigt att borsta tänderna med en mjuk tandborste 2 gånger per dag. Det låter ju bekant. Vi går vidare. Även Hippokrates var inne på det. Han klassificerade också parodontit på ett sätt att tandköttet ändrar färg och har man någon dålig lukt från munnen. Men han gick också längre än så och han kunde även rekommendera vissa behandlingar som ni ser här till exempel. Att en behandling var att man skulle fixera tänderna till varandra om det var lösa, till exempel på grund av en skada. Och då skulle man använda guldtråd för det. Och några som kunde hantera guld var ju etruskerna. De var kända för det under romartiden och de gjorde många smycken som var väldigt fina. Men så ser ni ett smycke här, men de fixerade även tänderna med hjälp av guldtråd. Här har de gått så långt att de har till och med ersatt förlorade tänder med någon form av ersättning och guldtråd. Men vi kan gå längre fram i tiden, eller egentligen vi kan backa tillbaka lite, så är vi här i Mesopotamien. Och så ser ni en siffra här på 42%. Vad står det för? Frågan är som jag har ställt mig, hur många hade parodontit på den antika tiden? Man gjorde ju inga epidemiologiska studier för att verkligen se detta. Så det enda som finns att tillgå är att man har gjort utgrävningar i Mesopotamien. Och då kollade man på skelett där och såg att det var så många som 42% som hade parodontal sjukdom. Det är ändå nästan hälften av befolkningen, men visserligen får man ta de här siffrorna med en nypa salt. Det är en begränsad population, det är inte på levande människor utan det är på skelett. Och det betyder inte att hela världen hade då 42% parodontit. Men låt oss gå vidare i tiden. Låt oss resa till medeltiden istället. Vad skedde där? Då har vi en italiensk läkare som hette Cardano. Och han var den första som kunde särskilja mellan 2 olika typer av parodontit. I sin bok De Dentibus nämner han att det finns 2 typer. Nämligen en som blir värre med åldern och leder till att tänderna lossnar. Och en annan typ som förekommer i yngre patienter. En grov förenkling men också intressant. Om vi stannar kvar i medeltiden så kan vi inte undgå att nämna vår egen Gustav Vasa. Och man tror att han hade problem med vad man tror var då parodontit. Och hur tror man det? Jo, man grävde upp hans lik för cirka 80-100 år sedan och tittade på detta. Och då skulle man också se att han hade förlorat benet kring sina tänder, alltså en så kallad fästeförlust. Och det sägs att han kunde få vredesutbrott. Och vad kan det bero på? Det kan ha varit så att han har haft ont från sina tänder. Men vem vet egentligen förklaringen till att han kunde gå besvärk? Historien förtäljer inte det. Så vi går tillbaka till det akademiska. Hur fortsätter man se på parodontit? Går vi till nästa epok. Då är det upplysningen under 1700-talet. Man började komma närmare sanningen om parodontit. Pierre Fauchard var en fransk tandläkare som hade ett mer systematiskt tillvägagångssätt när han studerade tänder och dess sjukdomar. Han publicerade en bok, La Chirurgien Dentiste, ursäkta uttalet, och väl där beskrev han att parodontit var orsakad av tandsten och att man borde ta bort denna för att man ska bli frisk.
Han hade till och med instrument som han tog fram för detta ändamål, och han poängterade vikten av god munhygien. Längst ut i bild, till vänster här, så ser ni en tidig borrmaskin som man kunde väva och borra i tänderna. Och närmast mig så ser ni också några instrument som man använde för att ta bort tandsten på den tiden. Ska vi börja titta på lite modernare tider, och för att kunna göra det så behöver vi kanske en dator. Och jag har gjort en sökning. Tyckte det var intressant att hitta, vem är John Ricks? Ska vi se, oj, det är fel John Ricks. Ja, det är på YouTube, jag tittar på hans klipp, men han är en tv-spelsnostalgiker egentligen. Vi får göra en ny sökning. Ska vi se. Vi ser på bilderna där, och där har vi, ja, där har vi den rätta John Ricks. Den här mannen blev specialintresserad av parodontit. Han kanske var den första parodontologen egentligen. Det var han som övertygade Harvard University att bilda en tandläkarskola. Men ännu viktigare, han trodde att parodontit var en inflammatorisk sjukdom, och hans behandling baserades på främst att patienten skulle ha en exemplarisk munhygien och att man tog bort tandsten under tandköttskanten. Visserligen tog han även bort det inflammerade tandköttet och även det nekrotiska benet, eller döda benet runt tänderna, som han ansåg att det var. Men här startar något nytt egentligen. Och han var så populär. Han skrev inte så mycket, men han föreläste mycket och lärde andra att ta hand om detta. Så han blev så populär att sjukdomen döptes om till Ricks disease. Och vi kan gå vidare i en text som handlar om Ricks disease. Om vi scrollar ner här till texten så ska vi se vad står där. Kommer strax dit. Där står det som så. Give earnest and intelligent directions as to the manner in which the teeth should be brushed, nor crossway, but with a rotating motion. Impress upon the patient the importance of more than ordinary effort. Så redan här så säger man att munhygien är väldigt viktig, och att patienter med parodontit måste borsta extra noggrant. Men låt oss spola framtiden till mitten av 1900-talet och den moderna parodontologin. Då kan man inte undgå att nämna en av de mest betydelsefulla forskarna inom vårt område, nämligen Harald Löwe. 1965 publicerades en av de mest citerade odontologiska artiklarna. Studien hette Experimental Gingivitis in Men, och man tittade helt enkelt på vad som hände med tandköttet om man slutade borsta tänderna. Och sen, vad hände när man började borsta dem igen? Om vi tittar på y-axeln här, alltså den lodrätta axeln. Den representerar hur mycket tandköttet är inflammerat. Ju högre, desto mer inflammation. Och så tittar vi i början av studien. Det var individer som antogs i den här studien som då hade borstat på sitt sätt. Och då ska vi följa en period när de slutar nu borsta sina tänder och vad som händer med deras tandkött. Och det är ungefär cirka 10 dagar. De slutar de borsta. Det står no oral hygiene. Inflammationen går upp. De är mer inflammerade nu när de har slutat borsta. Men vad händer sedan om man börjar borsta och gör det riktigt bra? Att man får instruktioner i hur man ska göra det ordentligt. Då ser vi där att inflammationen avtar drastiskt och blir nästan obefintlig. Här kunde vi således bevisa att det är bakterier på våra tänder som orsakar denna inflammatoriska reaktion. Det är inte tandsten i sig eller något kroppen gör själv. Ska vi se vad självaste Harald Löwe har att säga om detta? But I know what I call a second revolution in dentistry, which was the discovery that both caries and periodontal diseases were infectious diseases. And having arrived at that stage, you know, of knowledge and understanding of the diseases, I think we have had a much more of clinical management of these diseases at a very different level. Ja.
Han nämnde någonting att den här sjukdomen var infektiös. Så vi kommer till en viktig punkt här. Vad är parodontit egentligen? Här ser vi en frisk tand och vi kan börja där. Varför är den frisk? Jo, vi har roten här som är inkorporerad då i resten av kroppen. Och vi har ben som förenas med tanden med bindväv. Och benet har, är nästan lika långt som roten. Och tandköttet ser inte inflammerad ut. Den är inte svullen eller röd. Så slutar vi borsta tänderna så blir den inflammerad. Tandköttet blir inflammerat men benet påverkas inte. Det händer hos alla om man slutar borsta tänderna. Men hos vissa individer kan denna sjukdom progrediera. Om man fortsätter att inte borsta och är mottaglig för sjukdomen parodontit så kommer som ni ser där benet att försvinna. Och ibland kan det gå så långt att man till slut förlorar tanden. Så Harald Löö nämnde någonting om att parodontit får infektiös sjukdom och det är den. Det är bakterierna som är den etiologiska eller orsakande faktor. Men vi har ju bakterier i munhålan och det har alla djur. Och vi lever i symbios med dessa. Så vilken roll spelar de här bakterierna? Här har vi en bakterie. Och låt oss säga att denna bakterie representerar hela vår normalflora i vår mun. Det är inte så att det är en bakterie som orsakar, utan bakterierna lever i ett samhälle. Och de påverkar varandra och på så sätt så händer saker. Men så har vi på andra sidan vårt immunförsvar. Som representeras av Batman. Och de här två parterna lever i balans eller symbios. Och när de gör det så sker det ingen sjukdom. Men låt oss säga att det blir bakterier i överflöd här istället. Då blir det självklart en obalans. Vi slutar borsta våra tänder, det blir massor med bakterier. Vad gör immunförsvaret då? Jo, vårt immunförsvar börjar försvara sig. Och vi får då tecken på sjukdom. Som till exempel inflammation i tandköttet. Då det blöder kanske när man borstar tänderna. Eller när man går hos tandläkaren. Men hos vissa individer kan det vara som så att detta försvar är överdrivet. Nu ska jag akta mig här så jag inte blir sparkad. Och då förlorar man fästet kring sina tänder. Så det är ett överdrivet försvar på en bakteriell överflöd. Men det är inte bara ett överflöd av bakterien som kan leda till detta. Det kan i vissa fall också vara att det finns specifika bakteriearter som också triggar vårt immunförsvar. Att försvara sig på samma vis. Fastän man borstar sina tänder ordentligt. Och man kan vara olika känslig för hur man reagerar på bakterier. Och obalansen kan också vara så att vi har normalt med bakterier. Men vi har också ett immunförsvar som är väldigt försvagat. Då blir det också en obalans. Om vi tittar på det mikroskopiskt väldigt enkelt förklarat. Så har vi bakterier där. Och så har vi våra immunceller som representeras av den cellen här. Och vi har också en tand i munnen som vi ser här, en underkäcks kindtand. Och självklart sitter denna i vårt käkben. Och bakterien sitter då på rotytan. Och vad som kan hända där är att när dessa bakterierna äter, så de behöver ju också äta och metabolisera, så kommer de släppa ut andra produkter. Som kan trigga igång vårt immunförsvar. Och denna i sin tur kan också hos vissa individer trigga andra celler. Till exempel celler som remodulerar vårt ben. Vårt ben remoduleras hela tiden av celler som bygger upp och bryter ner benet. Och hos vissa individer som är mottagliga för sjukdomen kommer vi få en nedbrytning av tandens fäste. Så det är ungefär så det fungerar väldigt enkelt förklarat. Då har vi gått igenom hur parodontit uppkommer och vad det beror på. Men hur mäter vi det kliniskt? Vi använder oss av en så kallad fixsond. Vi går från tandyta till tandyta och mäter djupet på tandköttsfickorna. Och då kan vi se att det blöder, vilket innebär att vävnaden är inflammerad. Alltså att kroppen har svarat på överflödet av bakterier. Vi ser även att fickdjupen är ibland djupare
vilket kan tyda på att fästet har brutits ner, som ni kommer att se strax i underkäken. Och ser man att man kommer djupare ner. Vi mäter också och kollar om det finns plats mellan rötterna, som också tyder på att något har skett. Och vi kan även se om tänderna är rörliga, som kan också vara ett tecken på att man har förlorat tandens fäste till benet. Vidare så kan man också färga in tänderna för att se var bakteriebeläggningen sitter, som kan då förklara den inflammationen som finns. Men vi används också av röntgenbilder. Och där kan man också se hur mycket kägben har förlorats. Normalt ska kägbenen ligga ungefär vid den blå linjen. Men i detta fall ligger den längre ner än så. Eller längre upp än så. Då ser vi att kägbenet har förlorats. Alltså har vi parodontit. Och när man är sjuk så kan man se ut så här. Man kan ha ett tandkött som är lite rödare och lite svullet. Och även att man har någon slemhinneförändring, att det är en förändring i slemhinnan som vi ser här. Hur behandlar vi då den här sjukdomen? Behandlingen består för det mesta av att medvetandegöra patienten, som vi ser i den orangea kuben här, eller kvadraten. Och det handlar om att man ska medvetandegöra om sjukdomen, vad sjukdomen beror på. Vad man kan göra själv åt det för att då förhindra att det blir värre eller för att förebygga. Så man ska förhoppningsvis motivera dem till att ha en väldigt bra egenvård. Vilket man gör också i den lila kvadraten där man visar patienterna hur de ska borsta sina tänder på det mest effektiva sättet. Och så hjälper vi dem också med att ta bort både hårda och mjuka beläggningar kring tänderna. Och i de flesta fall fungerar detta väldigt bra om patienten och behandlaren samarbetar väl. Och då kan det bli bra. Då kan det bli friskt, tandköttet är inte längre inflammerat och man ser också att det är stramare, det är inte svullet. Den här figuren här har jag för att jag ska visa några bilder nu som för känsliga tittare kan titta bort för en liten stund. Ibland så räcker inte den behandlingen som jag pratade nyligen om, utan man behöver göra också ett kirurgiskt ingrepp. Och då behöver man öppna upp tandköttet, det är att man fäller upp det så att man kommer åt benet och rotytorna för att kunna göra rent. Men i vissa fall så kan man även bygga upp det förlorade benet, alltså återskapa den med hjälp av så kallade regenerativa tekniker. Alltså har vi ett väl fungerande sätt att behandla parodontit. Så nu verkar det som att vi har moderna metoder som vi använder oss av när det gäller att undersöka, diagnostisera och behandla patienter. Har detta hjälpt oss att minska bördan av denna sjukdomen i samhället? Vad tror du självaste Harald Löhe skulle hända i framtiden? Den här intervjun är någonstans från 80-90-talet, så vi lyssnar på honom. And I think that is, you know, really what has happened. So, are you seeing an end to caries and periodontal disease? I see an end to caries and periodontal disease in terms of being the general public health issue. I really see not only the elimination of caries and periodontal disease within a foreseeable future, but I also think, you know, it is a it's a feasible thing. Han säger någonting viktigt här. Låt oss spola tillbaka. An end to caries and periodontal disease in terms of being the general public health issue. Han säger att denna sjukdom tror han kommer att försvinna när det gäller att det är en allmän folkhälsofråga. Har den gjort det? Vi har siffrorna från Mesopotamien. Och då ska vi jämföra det med några epidemiologiska siffror. Och det här kan inte jämföras egentligen, men bara för att förenkla det väldigt väl. Då har vi en avhandling här från en av mina handledare. Och där tittar man på förekomsten av parodontit i Jönköping och i Skåne. Och hur såg det ut då 2013?
Då ser man att det är 60% av individerna som inte har parodontit, medan ungefär 40% har det. Som sagt, vi kan inte bara jämföra en gravundersökning från Mesopotamien med en fulländad epidemiologisk undersökning. Nu är det så att det verkar som att vi har lika mycket parodontit, men man ska också tänka på att i termer av att man får behålla sina tänder så har vi också mindre parodontit. Men fortfarande ser vi ingen betydande trend i minskningen av förekomsten. Till skillnad från en annan tandsjukdom, karies. På 50 år har denna sjukdomen minskat drastiskt. Det ser man till exempel i den här populationen av unga individer. Så vad är problemet? Är det våra undersökningsmetoder? Att vi har svårt att fastställa när en patient har parodontit och vem som har risk att få sjukdomen? Det kan vara en delvis förklaring, eftersom vi fortfarande har trubbiga mått att mäta sjukdomen. Så vi har inget test som man enkelt kan spotta på för att se om någon har risk att få denna sjukdom eller om den redan har det. Vi har inte kommit där än, men det kanske kommer i framtiden. Men man ska också veta att det är väldigt svårt att komma dit, för detta är en multifaktoriell sjukdom som påverkas av många faktorer. Så man kan inte hitta en sak att mäta som säger att man har sjukdomen eller inte. Hur är det med våra behandlingsprinciper? Här har vi kommit väldigt mycket längre. Vi vet hur vi ska behandla parodontit och med ett lyckat resultat. Men det hjälper inte kanske. Vi verkar inte riktigt ha kommit åt problemet. En ytterligare möjlig förklaring är att den vården patienten får i allmäntandvården inte är individanpassad. Istället verkar det som att samtliga vuxna får en likartad behandling, oavsett hur friska eller sjuka de är. Detta har jag visat i min avhandling som publicerades för några år sedan. Vad kan vi göra åt det? Vi kanske ska utveckla våra element i undervisningen av blivande tandläkare och våra tandläkarkollegor som kanske gör inlärningen roligare, lättare och multidimensionell. Och på så sätt kanske man kan mer individualisera behandlingen. Nu säger jag inte att detta löser allt, absolut inte, men det är ett steg på vägen. Och det är här vi kommer in på tv-spel. Det är här jag ser framtiden i utbildningen av våra studenter. Men kanske även allmänhet. Jag har arbetat i en spelmotor för att få fram en applikation som använder sig av augmented reality som bas. Låt oss titta på den. Ja, där ser jag min mobil. Det är min familj här. Min fina familj. Och då ska vi ta fram applikationen. Så ska den starta. Där ser man vilken spelmotor jag jobbat i. Och så har vi en kamera igång. Och där ser man de som är med mig här idag. Filip och Peter. Så, det här är AR-teknik. Man kan använda mobil, men man kan också använda AR-glasögon som kommer att komma inom några år till den allmänna befolkningen. Och våra studenter, de läser böckerna, de lär sig saker och ting, till exempel kirurgiska tekniker. Så de läser böcker och då kan det se ut så här. Och så säger de, ja okej, så ser tanden ut där, så ska jag göra med skalpellen. Och de läser en text och de ser bilder och försöker då förstå, hur ska jag göra detta på riktigt? Men om man kanske lägger till några element och kanske titta på det så här, att tittar jag på detta genom mina AR-glasögon eller min mobil, så kanske jag kan få en film på hur man gör den här behandlingen. Och då ser ni en film här som visar till exempel en teknik, hur man gör den när man gör det på riktigt. Jag kommer inte visa den kirurgiska biten. Det var bara för att illustrera. Sen läser de också om i olika instrument de ska använda och så. Här har vi till exempel skalpellblad. Och då försöker man visualisera hur ett sådant ser ut. Det är kanske svårt att se det. Men om man tittar på boken genom AR-glasögon eller sin mobil, så kan man se hur ett skalpellblad ser ut. Ett exempel på det.
vad man ska hålla i det, vad själva skaftet är och vad den skärande delen är. Och då får man en bättre upplevelse av hur det ser ut egentligen. Men nog om det. Då fick vi titta lite på den app där möjligheten är oändliga och när det gäller att utveckla detta vidare. Men tillbaka på spåret. Vi har diskuterat diagnostik och behandling och hur detta kan bli bättre i framtiden med nya tekniker. Men hur är medvetandet hos våra patienter? Vad kan vi göra där? Alla känner till karies. Många av oss har haft tandvårdspersonal som undervisat oss i grundskolan. Vissa har även haft fluortanter. Men hur är det med parodontit? Medvetandet i stort verkar vara bristfällig vad gäller parodontit. Och detta kan vara också en viktig faktor, om inte den viktigaste, till att förekomst av parodontit inte har minskat betydligt. Går vi tillbaka till tv-spelsvärlden. Det kanske finns en lösning här också, eller en lösning som är en del av den stora lösningen. Många gånger kommer patienter till oss och vi förklarar vad sjukdomen innebär. Hur man ska sköta sina tänder för att ta bort bakteriebeläggningar. För det är bakteriebeläggningar som är grunden till sjukdomen. Tar man regelbundet bort dessa så kommer inte sjukdomen att uppstå eller vid sjukdom återgå till friska förhållanden. Så man sitter här som tandläkare eller tandhygienist eller tandsköterska och pratar med en patient. Man har kort tid och det är svårt att kommunicera ut allt detta så att patienten ska också uppfatta. Det är inte lätt. Istället brukar man skicka med en broschyr hem som kan se ut så här. Men vem läser broschyrer nu för tiden? Men om man använder ny teknik och förenar med gammal teknik så kanske man kan komma längre än så. Om vi tar fram appen igen. Då är vi återigen inne i appen. Och så ska vi kolla här på första sidan på den här broschyren. Ska vi bara höja ljudet här lite. Kommer inte riktigt igång. Testar vi igen. Welcome. In this brochure, we hope to give you useful information in how to improve your gum health. Hoppas det hördes. Och så kan man öppna och så bara, ja men hur ska vi borsta då våra tänder? Put the toothbrush towards the teeth and angle it approximately 45 degrees towards the gums. Så man kan använda en app till att även låta patienterna instrueras hemma på ett enkelt sätt. Man kan också använda AR-glasögon till detta. Smoking and general health affects the well-being of your gums. And did you know that chronic inflammation in your gums also can cause other health problems? Jag bara flyttar om den här. I slutet hörde ni att inflammation i tandköttet, det var visserligen på engelska, kan orsaka andra hälsoproblem. Och det är någonting som inte nog kan adresseras tillräckligt. Tittar man på olika studier så ser man att man har börjat hitta länkar mellan parodontit och andra sjukdomar. Vi ser att kvinnor verkar ha större risk för hjärtinfarkt om de har parodontit. Länken mellan diabetes och parodontit stärks hela tiden. Och parodontit kan vara en bidragande faktor till demens, impotens och cancer. Alltså är inte tandkötthälsan inte bara viktig för tänderna, utan för kroppen i stort. Sjukmun kan vara en fara för hela kroppen. Och det ska vi inte förringa. Därför måste munnen ses som en del av kroppen och förhoppningen är att behandlingen av parodontit kan vara en del av sjukvården istället för endast tandvården. Bara genom att öppna upp ögonen för sjukdomen i samhället och göra tandvården mer tillgänglig för alla kan vi åstadkomma ett mål som vi har. Med inspiration från kommande Eurovision nämligen. Sanus os in corpore sano.
En frisk mun i en frisk kropp. Il corpo è sano, il corpo è sano, corpo si sano, e sta cemo sad. Men si ferma, il corpo è sano, animo stesso, il corpo è sano, men si desperta, il corpo è sano, men si conferita, il corpo è sano, e sta cemo sad. Tack för att ni lyssnade. Jag vill också passa på att tacka de flesta som är här, som har samarbetat med mig under min ST-tid, och vill också rikta ett stort tack till de externa granskarna som har varit med här idag. Viveka Wallin Bengtsson och Nikos Mardas, och jag vill också rikta ett stort tack till min huvudhandledare Andreas Stavropoulos. Tack så mycket.